strumpa stinker fortfarande. Det är sant. Vad är det jag gjorde för att starta 2020? Jag skaffade en Nintendo Switch. Och det intressanta var just att när jag gjorde tier-list i min livesändning så la jag detta konsolen i S som är det bästa. Så slutligen, jag säger att Nintendo Switch, den ligger på S. Jag har inte den konsolen, men efter jag har sett detta så skulle jag säga detta är faktiskt det bästa konsolen. Och sen efteråt när jag skaffade det och jag har haft det här i nästan helt år. Jag skulle säga att det här är det bästa konsolen som jag har spelat. Tänker på att all spel som finns och hur man spelar. Du kan spela framför tv och även också bärbart. Så jag kan säga direkt att det här är det bästa konsolen som jag har spelat. Och sen kommer vi till kontrollen och det här är ju faktiskt kontrollen som du kan ju spela med och du kan ju även ta ut den och spela det här framför tv om du vill spela som rörligt eller så kan du ta ut 2 stycken och placera i det här så blir det som en vanlig kontroll. Om jag skulle vara ärlig över hur jag tycker om kontrollen så är det så att jag tycker det är bäst att spela bärbart, men när det gäller att spela framför tv så tycker jag att det känns som att den är för liten för mig. Det här är bara startet för kontrollen för att de har ju nämligen en alternativ som de har haft sedan Nintendo Wii och jag pratar nämligen om Pro-kontroll som du kan köpa den separat. Skojar ni? Kostade kontrollen så där mycket? Det är ju likadant som ett spel kostar! Så då är det dags att hitta en alternativ för den här kontrollen för att det finns ju många olika kontroller som går till konsoler som är billigare att köpa. Och det finns ju olika billiga kontroller med olika funktioner till Nintendo Switch. Men sen så hittade jag en kontroll som har de funktionerna som jag behöver. Och det är den här kontrollen som är en Super Nintendo-kontroll med mera knappar och de funktionerna som jag behöver. Och jag har hört från olika recensioner på nätet att detta är det bästa kontrollen till Nintendo Switch sen den officiella. Och jag tror faktiskt jag skulle vilja berätta om hur det känns att använda den här kontrollen. Och jag vill bara påpeka att jag har inte testat den officiella Pro-kontroll så jag kan inte jämföra hur bra den är. Så låt oss först prata om den som har gjort kontrollen. 8-Bit Do. Vad är det de gör? 8-Bit Do gör de klassiska kontroller från våra nostalgiska konsoler som vi minns. Dessa kontroller är gjord för att spela som vanligt till PC-datorer och mobila enheter. Sen finns det också kontroller med trådlösa sändare där du kan spela från gamla konsoler som den originella Nintendo-konsol, Super Nintendo och Mega Drive. Det finns olika kontroller, men en som vi ska fokusera på är den som går att koppla till Nintendo Switch. 8-Bit Do SN30 Pro Plus. Det finns också andra modeller som också är samma sak fast nedgraderad. En vanlig SN30 som är en trådlös Super Nintendo-kontroll. Med Pro har de lagt till 2 kontrollsticka och 2 avtryckaraxlar. Och sist med Plus har de en grepp som är ergonomiskt att hålla. Det har 3 färger att välja på. En vanlig Super Nintendo-stil med lila knappar, en Game Boy-stil eller bara helt svart. Och jag valde ju den här kontrollen för den har ju alla knappar som behövs och så grepp för att hålla. Och så valde jag svart eftersom jag tycker det är snyggare med svart kontroll och det matchar ju med min konsol som jag har. Och det roligaste är att när jag först håller den här kontrollen så känns det som att den är hållbar om man tänker på de billiga som inte känns hållbar för att de har ju kanske en svag plast och att det börjar bryta. Så det här känns inte som att den håller på att bryta. Så det här är nämligen en pluspoäng för mig. Om ni är bekant med Super Nintendo så vet ni vad för knappar det finns. Och det är också likadant på Switch. Det enda som är tillagt är 2 avtryckare, 2 analoga stickor och 2 extra knappar med en hjärta och en stjärna som används som skärmdump och hemknapp till Nintendo Switch. Det enda anledning som är bäst med detta, och det finns även på den officiella kontrollen, är plus navigering. Tack och lov! För i Joy-Con har de gjort om navigering som knappar. Det är svårt att klaga för att Joy-Con är designat för att man ska ge ena kontrollen till en vän om du vill köra 2 spelare. Hur känns det att hålla en sån här kontroll?
Om ni har en DualShock-kontroll till PlayStation så känns det ju likadant. Och om ni har en Wii Classic Controller Pro så känns det ju också likadant, helt likadant. Skillnaden är just att du kan inte trycka på kontrollsticka, men det kan du med det här. Och jag tänkte ju säga Wii U Pro Control, men det går inte att jämföra för båda kontrollstickorna är ju placerat ovanför, något det låter originellt som kontroll-layout. Och spela är riktigt bra om man spelar de gamla Nintendo och Super Nintendo-spel. För om kontrollen är designat som en Super Nintendo-kontroll blir det en bra effekt. Sen är det också bra om du spelar en spel som är gjord för plusnavigering. Men hur är det med de nya knappar som inte finns på Super Nintendo som är tillagt för Nintendo Switch? Känslan är att det är som en Pro-kontroll som jag spelar på. Speciellt om jag spelar First Person Shooter-spel. Avtryckare är annorlunda än vad originalet är. Vanligtvis skulle den vara en knapp, men i detta så är avtryckare en analog tryck, något som Switch inte har. Men det finns en anledning och det tar vi senare. Många tycker ju att det är konstigt att den har en analog avtryckare, för vanligtvis på Nintendo Switch så är det bara en knapp. Men jag har ingen problem med det, och det har att göra med att när jag spelar en bilspel och använder ju den här kontrollen och gasar med, så känns det som att jag trycker för hårt med den här kontrollen. Och det måste vara att jag är ju hårdhänd när jag sitter och spelar. Och därför känns det som att jag håller på och bryter den här kontrollen. Och därför är det ju bra att den har en analog så jag kan trycka så hårt som möjligt. Och jag var nästan på väg att klaga över den här kontrollstickan, eftersom jag tycker faktiskt att den känns ju så lätt och jag har ingen problem med det. Men förut när jag spelade Crash Bandicoot och när jag skulle styra uppåt, då började det kännas som att den styr åt sidan. Men det kan ju vara så att jag inte har vant med den här kontrollstickan. För senare därefter så gick ju det, så jag behöver inte klaga och jag tycker det är bra att spela med detta. Och är det något mer som den har? Jo, den har ju rörelsefunktion inbyggt. Som när jag spelar first person shooter-spel så kan jag ju använda rörelsefunktion att sikta på fiende. Och det måste vara min nya favoritgrej. Nå, vi vet ju vad den här kontrollen har, men vad är det den inte har? Den har vibration, men inte är det en hårddiskak som originalet har. Men jag kan inte känna skillnad, förutom att det känns mjukare. Och den har ingen NFC-läsare för att scanna in Amiibo. Men jag har ingen någon av Amiibo-statyetter, så det är lugnt för mig. Och om man har det så kan man ju ändå läsa av den i Joy-Con-kontrollen. Den har laddningsbara batterier så att du kan ladda via USB-C. Men en bonus är att du kan ta ut laddningsbara batteriet och så kan du använda AA-batteriet istället. Det finns en anledning och jag tror så här. Om detta försämras så kan man ju använda vanliga batterier om man vill fortsätta använda kontrollen. Det andra är att om batteriet skulle ta slut och man hinner inte ladda den så kan man ju använda AA-batterier som alternativ. Och visste ni att ni kan konfigurera den här kontrollen? Du kan göra så att du kan pausa med L-knappen. Om du kopplar kontrollen med USB-C till dator och hämtar programmet AP2 Ultimate Software kan du ändra på knappar i kontrollen som du tycker. En rolig sak är att detta fungerar att ändra knappar, vibrationer och känsla på sticka till Switch. När man är klar så synkar man kontrollen och så är det bara att testa fram. Det finns så att du kan skapa en makro som jag tror är att du gör en snabbkommand där det trycker de knappar själv. Jag vet inte hur det funkar, men jag brukar inte använda den. Och nu kommer vi till den roliga. Om du kopplar in kontrollen till dator så har du val att välja vilket system du vill konfigurera. Och vad detta betyder är att detta kontroll är inte bara till Nintendo Switch, utan du kan ju koppla den till PC-dator, till Mac, till Android-telefoner och även till Raspberry Pi. Och detta betyder att detta är mer som en universalkontroll så du kan koppla till vilken enhet som helst. Och därför har den en avtryckare så här, för att du kan ju spela ett PC-spel som används med detta. Om du kopplar kontrollen med USB så kan du spela som vanligt.
Men om du kopplar trådlöst så kan du hålla in en av knapparna och start samtidigt för att koppla till den enhet du vill spela på. Om du undrar vilken knapp som går till den enhet så finns det instruktionen bakom batteriet. Start Y är till Switch, Start B är till Android, Start A till Mac och Start X till Windows. Detta funkar även i Steam och så kan du konfigurera därifrån hur du vill spela med kontrollen, för de har ju stöd för Switch Pro-kontroll. Och en rolig sak är att det här måste vara den bästa kontrollen som jag har spelat. Och det är ju nämligen sant, eftersom om jag har kört på en PlayStation-kontroll så tycker jag att det är bäst. Och om man tänker på förut, när jag pratade om Steam-kontroll, så tycker jag att det är okej. Men det finns ju någonting nytt med detta och det är den här touchplattan. Men om vi pratar om vanlig kontroll så känns det som att det här är det bästa kontrollen som jag har spelat på. Och som jag sa förut så är det många som rekommenderar den här kontrollen än den officiella och de billiga. Men kom ihåg att jag har inte testat den officiella kontroll, så jag kan inte jämföra hur bra det är och hur det känns. Så jag kan verkligen säga att jag vill starkt rekommendera att skaffa den här kontrollen om du letar efter en billig alternativ till Nintendo Switch och även vill spela med detta kontroll på en PC-dator.